ljus på dig, Anders. Ja, det var ju det. Noll, fyra, fem, noll, fyra, och fyra. Sista kaustet på hans kommer. Jag vaknade i morse och hade jätteont i halsen. Han drar upp ut. Men inte ner. Nej. Nu ska vi se. Är deltagarna redo? Ja. Deltagarna är redo? Ja. Klara, börja, kör! Ja, kom igen! Aj! Kom nu! Ja, det var ju det. Noll, fyra, fem, noll, fyra. Jag ska titta hur det går från här. Okej, fyra. Sista kaustet på hans kommer. Fyra, fyra, tre, fyra, och en femma.